Olja, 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 olja. Jag testar att gå hit. Jag kommer inte att hitta utrymme. Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home. Fan, vad ljus det ska bli. Jävla svårt att se. Du har ett jävla ben. Ge mig olja. Tack. Explosivt gillar vi. Det är fan vad tinderboxen ser. Se vad var det kom ut här. Yeah! Jag känner för att det kommer vara någon här. Hallå! Är han på väg mot mig? Aj då! Låt mig vara. Ja. Vi får se om det kraschar om vi går in. Nu är det lite. My journal is gone. What would they want with my journal?
Someone's coming. Someone's coming. Okay. 2nd of July. The French quickly dismount. Ja, fast jag undrar om det är den här. Det är ljus ut idag. Gordon Freeman. July 3, 18th, May 17th, the day I was trapped. I continue his account. Daniel. What? Still having nightmares, I see. Oh, yes. I also. I can't shake them. They come every night. We'll put a stop to them. You'll see. Crowbar. July 18th, the ancient. Vad vill han mig? Låt mig vara. Vill jag ta för det vattnet här? Vad ska jag göra? Sist kanske spelaren gick in här. Och han är förmodligen kvar här inne. Får se om någon går in här. Jag kommer bli uppäten här så det smäller om den.
morsa är ute. Var det där nyss då? Nej. There's nothing left. Everything is gone. Ja. Vad sa det till? Jävla fyllt namn. Säger något med den där jävlen. Åh nej. Det här lät ju vara jobbigt, kom ihåg. Tinnivox. Men, passar inte mer här. Ska se. Hopp, ut med dig. Jag vill inte ramla ner. Ah, här var en till också. Se här. En gullig hund. Så att det är ett nu. Let's see what you have to offer. Ah, what a mess. I should have sharpened the saw, but I can sense it. It's definitely there. Vad fan blir det rädd för att det kommer ut lite häffen, helvete. Ja. Kunna få in jävla runda stenar i sånt här slott, det är fan fantastiskt. Kommer han så bara, hallå! Will Smith. Du går in här. Se om han är kvar. Nej. Jag gömdes inte här inne. Sitt den ska flytta på. Ja. Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then. Always check. Så här, nu kommer jag att bli jagad, säkert. Ja, när kommer ni där kommer jag definitivt vara där.